en klassisk promenad. I 10 år har Idol funnits i Sverige och det är faktiskt närmare 100 000 sökande som gått genom den dörren, ställt sig på det här märket och försökt imponera dem i juryn för att få en guldbiljett. Och nu har vi samlat allt göttigt från de här 10 åren i våran fina YouTube-kanal. Och vill du börja prenumerera på den så trycker du bara här på skärmen, det vill säga. För då kommer du få ta del av alla nyheter gällande Idol och allt fint från åren som gått. Gör det!